Nu ska vi prata om någonting som faktiskt inte hände för så länge sedan, även om det ibland är otroligt när man tänker tanken. Maja Hagerman har skrivit Käraste Herman, en bok som handlar om en man som var helt besatt utav rasbiologi, alltså att försöka få in människor i olika raser. Och det här handlade om svenskar, valloner, lappar, tattare, zigenare som det hette på den tiden, finnar, judar och så var det de som var blandtyper. Och det, undertexten eller underraden på den här boktiteln är också rasbiologen Herman Lundborgs gåta. Välkommen hit. Tack. Vi kan väl återkomma till gåtan, för den är också en spännande del i din bok. Mm. Men nu, det här var på 30-talet och hur fick han den här idén att han skulle börja dela in människor på det här sättet? Ja, så rasläror fanns ju då i kolonialismens värld, att man sa att liksom vita europeer får och dra ut i världen för de är en bättre sorts människor och kan leda andra lägre raser och sådär. Och då hade man någon tanke om att uppe i norr fanns det andra raser än vi i Mellansverige. Mm. Och att precis som då till exempel man åker till Afrika och undersöker raser och rasblandning där, så kunde man åka till Lappland och undersöka raser och rasblandning där. Och då gjorde han det? Ja. Han gav sig dit och han hade också ett mandat för att göra det här. Ja, så han och hans kollegor då inom vetenskapen får ju till det här rasbiologiska institutet 22. Och då har han ju hållit på i nästan 10 år och rest innan där. Och men om man börjar de här första 10 åren så åker han upp och vad gör han där uppe då i norr? Ja, han åker runt framförallt till samevisten och försöker då få kontakt och han har med sig kamera och vill göra mätningar och samla in fysiska data och släktforska kring om de är rasblandade då eller inte. Är det här en av de bilder som är tagen? Ja, just det är en av hans första fotografier. Mm. Det är ju så spännande för att det finns ju, alltså, man tycker det här är en historia i den svenska garderoben eller under mattan. Men det finns alltså enorma arkiv kvar och massor med foton. Det här är en av de första bilderna, tidiga bilder han tar på samer. Och vad är det han vill med det här? Han ska ju ta med sig dem och visa upp dem för andra svenskar då, så att man ska lära sig att akta sig. Akta sig för dem? Varför ska man akta sig? Man ska inte beblanda sig, för att rasblandning, alltså om man får barn i fel kombination, då kan det bli nervproblem och kriminalitet och TBC. Alltså man föreställer sig att det är någon slags hot mot folket, mot folkhälsan. Och det är den här svenska, som senare kommer att kallas det han menar i den ariska rasen, är det så? Ja, de har lite olika namn då. Ibland heter det arier, ibland heter det nordisk ras, nordisk typ säger Och de skulle inte blanda sig med andra, utan han ville liksom rädda den här... Ja, han hade ju en hierarki av människosorter som var med honom hela tiden. Och det här var ju då, svenska var ju den högre människosort, så att det blev ju en försämring, om du förstår hur jag menar. Då ska vi titta om han blandade sig. Ja, men alltså, det här är ju jättetokigt alltihopa, men det är väldigt intressant. Att han fick hålla på och att han hade sån högt anseende i samhället. Ja. Ska vi titta på den kategorisering som han gjorde? Vi har en bild på olika, här ser vi. Han fotograferade. Han bad människor att ta av sig nakna och ställde upp dem så där och fotografera dem. Ja, och då är det ju slående liksom att när man väljer då en svensk man, då har man valt ut den vackraste atlet man överhuvudtaget kunde hitta. Men när man väljer då, samen ser vi inte på bilden, men finnen är ju inte kanske riktigt lika atletisk. Det skulle säkert gått att hitta. Men alltså, det finns något försåtligt i de här bilderna också. Så att den längst till vänster är då det han kallar för svensk. Ja, nordisk typ. Nordisk typ. Och sen kommer en person som är... Eller, är ostbaltisk typ. Som är finnar. Ja, just det. Mm. Och sen kommer det kvinnor då. Ja, det är svensk och ostbaltisk. Mm. Och nu får inte ni se bilderna på samer. Mm. Men de samiska personerna som är med i sammanhanget, de är då mycket äldre. De är kutryggiga, tärda av umbäranden. Och, så att i det här sättet att presentera raser, Lundborg väljer ju väldigt noga vad han visar. Och hur han grupperar för att man ska få det här intrycket av att det är skillnad och att vissa är friskare och andra inte så friska. Men det här är skillnader som han visar upp i kroppen, men sen lägger han på karaktärsdrag på de här personerna. Ja, alltså det är ju det, själva anledningen till att man mäter och så är ju att man tycker att karaktärsdragen hänger ihop. Mm. Så att det blåögda är helt enkelt intelligentare enligt det här. Och vad är då till exempel finnar?
De är ju blåögda, men de har en lite mer grådaskig hudton om man tittar noga. Och dessutom en annan skallform, så att det tyder på ett annat typ av tänkande. Och vad är det? Ja, deras bakhuvud är lite mindre, så det djupare tänkandet sitter i ett större bakhuvud. Han menade att de inte var lika smarta? Ja, de är inte kulturbärare av lika hög kvalitet. Så att, och vad det är sa det att han om det han kallade lappar på den tiden, som vi säger samer? Ja, det är ju någon slags blandras som har kommit från bortre Mongoliet, och det är ju så att deras kultur är ju uttryckt då för att de kan ju inte bygga järnvägar och järnvägsstationer och sånt som svenskar kan. Så det förstår man ju vad det är för biologi de har. Mm. Det är lite så resonemanget går. Men han gick mycket längre än så, för att han fick ju hör verkligen för det här, och det låg ju i tiden eftersom Hitler var ju inne på precis samma tankegångar. Ja. Och då får han starta ett fint institut. Mm. Ett rasbiologiskt institut där han kunde fortsätta med det här. Mm. Och det gick ännu längre, för det var ju också så att man började då tvångssterilisera. Ja, när han har gått i pension, då blir ju det här tanken på sterilisering någonting som man faktiskt börjar omsätta i praktisk handling i Sverige. Och det är väl just de här grupperna som också lobbade för att Lundborg skulle få plats och få sitt institut och så, som också lobbar för att man ska ha en steriliseringspolitik i Sverige. Som man naturligtvis såg i Tyskland också. Ja. Det hade man redan gjort. På vilket sätt han hyllade Hitler och sympatiserade med Hitler och var nazist? Ja, så nazisympatisör, men de här grupperna av vetenskapsmän, de tycker att vi har mycket mer inne på det här vad Hitler är. Hitler har ju bara lånat det här från dem. Mm. Så att de tycker att han har tagit det här till en politisk dimension, men de står ju för den moderna biologiska vetenskapen. Mm. Mm. Nej, man får rysningar när man läser din bok. Och sen är det ju då det här med gåtan. Ja. För han gifter sig först med en sjuksköterska som när han är relativt ung. Ja, och de är jämngamla och hon har yrkeserfarenhet och liksom ett eget liv, den kvinna han väljer. Men sen när han reser upp i norr så träffar han Maria och blir förmodligen förälskad. Ja, det tror jag. Mm. Och kanske inte för första gången förälskad heller i norr. Men här vet vi ju att hon får följa med honom till Uppsala och få bo på hans kontor. Mm. Så det är som om han tar med sig en bit av Lappland till Uppsala. Det verkar som att han tycker väldigt mycket om att vara i Lappland, eftersom han ständigt är där på resa. Och så blir han kär i den här kvinnan som då egentligen är helt fel enligt honom. Ja, och det är ju en jätterisk han tar när han liksom inte kan liksom avstå från henne. Mm. Vad är hon då? Ja, hon kommer från en by. Hennes modersmål är meänkieli, så hon skulle väl då kallas ostbaltisk typ kanske. Men byn där hon är uppväxt, det har funnits mycket samer där hela tiden. Och han klistrar in hennes bild i ett album för lapsk-finsk blandtyp. Det är ju Lundborg håller på att han sortera. Han lägger även i henne i sin sortering. Ja, Men de får ett barn. Här ser vi Maria och deras gemensamma son. Mm. Och det här är ju intressant att han tar ju ändå hand om den här familjen. Det var ju inte meningen. Nej. Alltså när barnet föds, då är det ju en undangömd, en helt annan stad, och det är utom äktenskapet, och det var ju inte menat att det här skulle, det var ju ett misstag från början alltihop. Men så hon visar sig vara väldigt stark, den här Maria. Jag blev förbluffad när jag började rota närmare i hennes historia. Så hon vägrar ju liksom att släppa ifrån sig tanken på att hennes barn, alltså hon inte ska få ha sitt barn hos sig. Mm. Och eftersom det verkar ju som att han tycker så mycket om henne, så att när hon väl har skaffat sig en livssituation där hon kan ta hem sitt barn, då kommer han dit. När han går i pension, då lever han där med henne och den här pojken som han ju absolut, han har ju hållit många föredrag som helst om att det är precis så här man inte ska göra. Mm. Och gifter han sig med henne? Ja, så småningom gör han faktiskt det. Och då blir det ju officiellt. Ja, då blir det officiellt. Och det tror jag är hennes släkt liksom som har talat förmaningsord med honom. Det här är en väldigt stolt släkt uppe i Övre Soppero och som inte känner sig mindre värdig eller så. Utan de har sagt till professorn att så här gör man faktiskt inte. Men hon lyckas inte omvända honom, för parallellt med det här fortsätter han sitt arbete. Ja, han har ju gjort internationell karriär på de här viktiga teorierna. Mm. Han ska lösa rasblandningens stora gåta och så. Du, käraste Herman, du har haft tillgång till brev. Ja, och det är ju mycket hustruns brev. Mm. Men också andra kvinnor som verkar tycka... Ja, han får väldigt nära relationer med... Väldigt överraskande också. Jag väntade mig inte alls det faktiskt.
En dubbelbottnad person. Ja, men det han håller på med är fasansfullt. Och när han sen går i pension så kommer en annan person som tar över. Ja. Och som tycker väldigt illa om det här. Ja. Och avskaffar det helt enkelt. Ja, det finns ju liksom en tydlig... Gunnar Dahlberg, då, nästa chef, han har tydlig kritik. Mm. Och så det ska vi vara väldigt tacksamma för. Att det inte blev den person Lundberg ville ha som sin efterträdare. Men samtidigt, vilket år handlar det här om då? Det är redan 1936, alltså 35-36 det här. Men samtidigt verkar det ändå som att det finns ekon och arv kvar, så det tar ju inte slut helt och hållet. Men det hade kunnat bli väldigt mycket värre, det kan man säga. Om man lägger det här filtret på det som hände ganska nyligen med i södra Sverige där polisen hade ett register på romer. Mm. Vad tänkte du då? Ja, det var ju bara att titta lite närmare på vem det var som gjorde de här utredningarna i Stockholm där man hade rasbiologiska data om zigenare då, som det hette på socialförvaltningen. Ja, det var ju en person tidigare, eller en anställd på Rasbiologiska institutet som hade fått i uppdrag att göra den här undersökningen på 60-talet. Och det är klart att steriliseringspolitiken som du var inne på, det finns ju alla möjliga omdömen där om att människor är brunögda och därför misstänkta och har fel sorts blod och därför kanske de är förlösaktiga och bör steriliseras och så. Så att det, ekorna av det här lever ju kvar länge. Det som jag frågade dig innan vi började prata här, det var ju att folk ställde upp och klädde av sig nakna och framför hans kamera. Att ingen protesterade, det vet vi ju inte kanske, men det är väldigt många som har ställt upp på det här sättet. Vad tror du borde? Ja, men alltså, kunde man smita så gjorde man. Man försökte väl hålla sig undan. Mm. Det är ju vidsträckta områden och Lundberg vittnar ju om att det är svårt att få kontakt med samer. Det här är väldigt trögjobbat. Samtidigt, här kommer man utsedd från riksdagen och det är lärare och präster som backar upp det. Och de lockar kanske med läkarundersökning, du ska få ditt fotografi, du kan få medicin utskriven. Mm. Man förstår inte vad de säger, man kan inte fråga på svenska, vad är det här för någonting? Och man ser ju inte heller vad de här... och man ser ju inte hur de här vetenskapliga verken ser ut sen där ens fotografi ska publiceras. Så man är ju väldigt maktlös. Och jag tror att en del av anledningen till att det har varit så tyst om det här är ju att man har känt sig lite dum efteråt, att man inte kunde liksom hålla emot och skydda sig mera. Och jag tycker jag har full förståelse för att man inte kunde det måste jag verkligen säga. Men jag tror att det finns många som har skämts och känt att det där vill jag inte tänka på att det hände. En sista fråga är ju intressant. Det blev aldrig fler barn med Maria. Och Marias son som dog på 90-talet fick inte heller några barn. Nej. Tror du att han hade på något sätt steriliserat dem eller bidragit till det? Ja, alltså det underliga är ju att han pratar om steriliseringar hela tiden. Alltså alla samhällsproblem kan lösas genom att man steriliserar en del av befolkningen som man tycker inte ska fortplanta sig. Så att det verkar ju otroligt att han inte skulle ha åtminstone pratat med henne om att deras relation skulle kunna må bra av att det inte blev något barn och... Jag tror att de har pratat om det, men jag kan ju inte veta mer än så än att det inte blev någon fortsättning på den här släktlinjen som deras relation. En smutsig men en viktig del av svensk historia, verkligen. Tack så mycket för att du kom hit och du ska iväg precis som Jan Guillou till bokmässan förstås och prata om den här boken. Tack.